Hejsan och välkomna till Anders chokladprovning, eller rättare sagt chokladprovning med Anders, avsnitt 208. Och det är den 23 december 2013, imorgon är julafton och då ska alla ha kul och alla ska titta på Disney och alla ska äta choklad och alla ska få julklappar, och så är det kanske inte så för alla. Men låt oss oavsett det grotta in oss i vad kommer till jul. Lindt kommer med sina lindor, mörka chokladkulor. Ska vi prova en sån och se, smakar den någonting överhuvudtaget? Här man pratar om att det här är resistibly smooth filling start to melt gently caressing you all your senses and taking you to a place where chocolate dreams come true. Och då är det då 60% kakao. Det är en massa andra saker i här då. Alltså för det. Det är kakaomassa, socker, vegetabiliskt fett, kakaosmör, smörfett, helmjölkspulver, skummjölkspulver, sojalacetin, laktos, vanilj, och kornmaltextrakt plus smaksättning. Sen såg jag den här. Alltså, köp inte den där, det kan ju bara vara skräp. Det är mycket möjligt. Saini, Winnie the Pooh, Disney, chocolate. Fyra stycken choklader med en överraskning i. Den här kostar 500 kronor kilot. 500 kronor kilot kostar det som är i den här. Det är alltså dyrare än oxfilé det som är här i. Dyrare än oxfilé. Den här var typ bara 200 kronor kilot. Om man tittar på kilopriset. Av det så går kanske 60 öre per kilo till den jordbruksarbetare som arbetar på plantagen. Ja, vi smakar och ser om det är någon choklad, eller hur? Vi tar och börjar med den här, för jag tror att det här är faktiskt bara mjölkchoklad och vit choklad med 38% kakao. 17,5% mjölk. Sen finns det socker, kakaosmör, helmjölkspulver, skummjölkspulver. Vad sjutton är whey powder? Jag försökte översätta rätt upp och ner här. Jag får leta rätt på den svenska. Ja, det är. Socker, kakaosmör, standardmjölkspulver, kakaomassa, vasslepulver, lättmjölkspulver, emulgeringsmedel, sojalacetin, vanilj. Ja, vi så. Jag vet inte hur man öppnar den här. Det är, som vanligt är det med förpackningar och jag. Vi är inte överens. Jag är en gammal och svag och förpackningar är idiotiskt konstruerade. Det här ser ut som man ska öppna. Och då är det en tejp för. Då kan man inte öppna upp fliken trots att det är pappers grej som ska liksom kunna öppnas upp. Man ska kunna göra så, ja, precis. Här kommer det fyra ägg. Det är sammanlagt 75 gram. Detta. 500 kronor kilot, kom ihåg det. Det här är ju alltså Disneys kopia på Kinderägg. Det är bara att det inte är. Det enda de har gjort egentligen är ju naturligtvis att ha vit choklad och mjölkchoklad istället för mjölkchoklad alltihopa. Annars hade det varit ju, hade de ju blivit stämda. Alltså Disney hade blivit stämda. Nu kommer väl Disney stämma Kinderägg istället då. Ja. Här har vi vit choklad, består av kakaosmör, vanilj och massa annat konstigt. Och här är det mjölkchoklad, 34%. Vi tar och egentligen ser, smakar den choklad? Om vi luktar på det så luktar det både vax, socker och någon typ av härskigt smör också. I alla fall den vita sidan. Mjölkchokladsidan luktar faktiskt lite mer chokladpulver. Det här är lite oboj doft på den här. Ja, vi tar och smakar. Så, tunn är den.
Och inuti så finns det en plastgrej. En förpackning inuti maten. Undrar om det är egentligen, om det är nyttigt att ha sådana här plastsaker inuti mat. Och den kan man öppna. Och inuti den så finns det en plastsak till. Jag fick tiger. Tyvärr. Och så en liten lapp. Om alla figurer kan finnas där så kan man sätta på den här tåten där på tiger. Om man vill. Mm. Nu har vi smakat lite. Det var väldigt sött. Väldigt starkt på slutet av sötman. Vi bara ta. Påminner mycket om all annan sån här julchoklad. De har den här lite söt, bäska, halsbrännande känslan. Det finns ingen äkta chokladsmak någonstans. Ingen fruktsmak, ingen bitterhet på det sättet. Utan den här bäskan känns mer kemikalisk. Och som vanligt så brukar jag säga att de här får 1 av 10 och det får det här också. 1 av 10 i betyg. Är det roligt? Jag frågar någon som är mycket, mycket yngre än mig. Är det kul att få Nalle Puh-grejer i ett chokladägg? Det ska inte jag lägga mig i. Men det är absolut inte värt 500 kronor kilot för chokladen. Vi tar och öppnar upp Lindor. 60%iga chokladkulor. Det är säkert många som har sett dem med paketen. Står överallt i varenda matvarubutik. Lindt gör ju oerhört mycket reklam. De kan göra väldigt bra choklad, Lindt. Inte oävet ibland faktiskt, deras mörka. Lena och fina brukar de vara också så. En helt mörk, väldigt mörk. Mörk, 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 brun nästan. Lite åt svarta hållet. Kula. Vi tar och luktar på den. Den här är ju ett chokladskal fyllt med chokladmassa. Luktar väldigt mycket kakao och lite kaffeton. Alltså då pratar jag mörk kakao och pulver. Kaffeton också. En liten torr, lite pappersaktig doft också. Inte ovanligt när det gäller hög kakaohalt. Mm. Mm. Vi tar och smakar på det. Och hårt skal och sen är mycket mjukare och lite ljusare choklad inuti. Så det är inte alls som på reklamen ser när de häller och det där blir en kula. Att det är samma mörka choklad utan inuti är den ljusare. Det är den som är fylld med den här vegetabiliska fettet som stod på innehållsförteckningen. För det här känns det nästan som att det är kokosfett med. Det blir en sån isande känsla som ischoklad, ni vet. Av fyllningen. Lite konstig bismak ifrån fyllningen. Själva chokladskalet har en mocka kaffe chokladkaraktär. Absolut inte oäven. Men fyllningen. Har en liten isande känsla. Går över lite mer åt nöthållet faktiskt, men det är det här fettet som finns där tar över att det blir den här kokosfett. Smaken också nästan, fast det smakar inte kokos. Men kokosfett har ju nästan ingen smak. Lång eftersmak av den mörka chokladskalet och så. Inte alls oävet på det sättet. Jag kan helt klart ge den här 4 av 10. Den kunde ha fått lite högre om inte fyllningen hade haft en så konstig bismak. Hade det varit ännu mer choklad där så hade det varit en riktig kanon faktiskt. Ja, så kan det gå när man provar 2 choklader inköpta på den lokala specialhandeln eller livsmedelsbutiken alldeles i närheten. Sånt här som sägs oerhört mycket nu inför jul. Jag hoppas att ni får en trevlig jul, att ni får ett gott nytt år. Allting det där. Vi kanske syns innan nyår förresten. Det är ju den 30, det är ju en måndag där vi är. Kanske hinner med någon provning där. Ska vi köra choklad och champagne? Funkar det? Vi kan testa. Ja.
Det var allt för den här gången och som sagt, ha en trevlig jul allihopa. Hej då!